Välkommen tillbaka till city. Följa med fresh och stilig. Håll chatt ni bitch you need it. Men det kommer i rummet validi. Ingen grund till att flaxa för mig. Får du veta att det lönar sig sig. Okej folkens, välkommen tillbaka till en ny motorvlogg video, whatever this is. Som du ser i titel så handlar denna videon om Atlant, som jag inte vet ännu. För jag kommer bara att kalla denna videon eftersom vad som sker i denna videon, skulle du säga. För jag har ingen plan, jag ska möta Sander nu. Okej, då är vi klar. Vi ska möta Sander nere på Kjell på Strømø. Jeg får faktisk litt smell når jeg holder inn i gripepunkt, skulle jeg si. Busstasjonen er med. Det er i hvert fall nydelig vær ute. Deilig temperatur. Alt er egentlig på stell nå. Det er ikke mye jeg kan klage på akkurat nå. Du kjører ikke ut. Deilig. Ja, det er greia den. Kompis av deg? Ja. Akkurat ferdig musikken. Fyller han ut i dag. Nei, faen, deg har jeg gått med på. Hæ? Husker du ikke, jeg satt jo på lagun med deg. Ja, stemmer det, jeg kjenner hjelmen nå. Du har hjelm på, men jeg kjenner hjelmen litt. Faen, det er jo en stund siden nå, eller? Ja, det er... Høstferien var det vel? Ja, det er jo. Jeg føler meg vanligvis høy, men nå føler jeg meg lav igjen, det plager meg. Filmer du også, eller? Nei, men hvis du blinker rødt, sier jeg. Ja, han har blinket rødt lenge nå. Ja, da er du på kamera. Nei. Hallo. Skal du være med til torget? Det er hvertfall høy. Hvorfor ikke, liksom? Ja. Vi kan bli med, vi. Tur til torget, da. Med litt større sykler enn vi har, men... Yeah, I've been running and running to keep it 100. It's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all in my cell. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, let me get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluff it. My squad, we all dream crush it. We ain't rushing, no discussion. Dagen. Det her det skjer. Hva sier vi til vi kjører utover mot faen Øygården? Nei, det kan du drite. Jeg kommer ikke fra Sotra for å kjøre tilbake igjen der. Hva skal vi da? Jeg har lyst til å wheele. Du kan jo wheele her. Kan du wheele på Øygården? Ja. Det er jo fedt. Kan du wheele frem og tilbake igjen? Jo, helt til politiet kommer. Åh, brostein! Down and I'ma get it.
damn right. Get off sight like. Pin down and I'ma get it right. Get off sight like. And I'ma get it right. Get on sight like. Never really know when you're gonna go. Why you gotta put another foot in front of yours? Bearing them toes. Nej, det är så höj, sinnssykt lyd i de cyklarna, det är helt sykt. Ja, det är lite rådare namn till den här, alla där, helt sådana neon gul skulle jag se. Herregud. Jag ser på TikToks nu mina. Ja! Jo! Se himmel då, officiellt dig. Åh, det här är liksom de sommarvibesna. Åh, fy sör, det är så dejligt. Åh, det är så god, det är så god, det är god kok, okej? Tänker vi så här. Vad vi tänker. Fin tur. Fin tur. Grovt. Helt syk hemma. Jag kommer att knacka av. Jag kommer att knacka av. Jo. Jo, kanske. Kanske, man. Vad tänker vi? Vad vi tänker. Jag har koll på fingrarna. Det är foxig. Vad menar du? Vi chillar. Solen är igång. Ja, det är kallt. Kallt. Ja, du kör i gränsar. Du kör. Jag har gränsar, rull och allt och kört ingen. Tjättisch. Tjus. Ja, man. Du, jag får se på den här lackeringsgrejen inne. Ja. Den är... Allt. Det är guld och det är... Ja. Men det må ha litt sånn klokka, det er jo ikke lite gøy. Ja. Nei, men du ser her liksom. Oi. Ja, det har knokket inn igjen. Skamlo. Lakerte du selv? Ja, jeg fikk en kompis, ja. Them close. I was never one to care about my mentos. I was like froze, now I'm on fault. Give me that smoke, but I can't get high. We do the most, here to inspire. Doing what I suppose, but I can't get tired. Run for your life, every night. See in the dark, blind by the light.